Nu du, Kristoffer, inte alla som får vara på Globalist TV. Hej och välkomna till Globalist TV. Jag står här ensam idag. Jag har inte min kollega med. Han svarar inte. Jag tänkte spela in det, men det blev något fel på ljudet där, så jag kan inte ringa och tjata igen för då 10 minuter sedan, så jag skiter i det där. Så ser man ringer upp. Kan ju vara kul. Det här var med i sändningen här fast han inte vet om det. Nej, jag ska kolla om han vill komma över och snacka lite. Men under tiden, utifrån han inte kan ha möjlighet att komma hit, så kan jag prata själv och så har jag materialen då. Idag tänkte jag prata lite om Sveriges Television, vänstern som är, ja, styr hela public service, som styr olika myndigheter, men framförallt SVT ska jag prata om och lite annat runt omkring. För jag kollade på i morse, så kollade jag på Henrik Jönsson och han pratade om vänsterns extrema övertagande av public service. Och det är ju inte så jävla... För att jag kan inte förstå hur allt ska vara politiskt styrt. Ja, jag fattar att de har en agenda med det hela liksom. Men att ett tvångsfinansierat projekt, som till exempel på 90-talet, Sommarhike och det här med Sven Ingvars, och vad som körde sommar och sol. Det är jättetrevligt. Jag har ju Samhällsnytt lagt ut ett klipp. Och så Sommarlovsmorgon idag 2019. När en tjej står och rappar om att man inte tjallar, att det är knark som är bra, att den här killen som det handlar om i texten är bra, för att han håller på med det han håller på med. Den här, att man ger sig på barn, för att barn gör det som vuxna gör. Eller så här, visar man det här, då är det någonting man kan tycka att det är kul eller man inspireras till, och sitter barn och tittar på det, då tror ju de att knark och att tjalla är något dåligt, att man ska vara i den miljön. Att Sveriges Television inte sätter stopp för galenskapen, utan de är ju med på det här och de kör på det jävla skiten. Och sen ett annat klipp som jag nytt har delat är också det här. Det är en tant som är skådis, så jag kommer inte på vad hon heter just nu. Hon sitter där på SVT och det är ett barnprogram. Och en liten kille där. Och så berättar hon att, alltså det är ju en scen. De är ju klippt ihop det, men själva det de pratar om, det är ju kriminellt. För hon pratar om att hon har gömt undan en flyktingfamilj som inte får stanna i Sverige. Att gömma flyktingar, det är olagligt. Och det kör de på barnprogram på Sveriges Television. De uppmuntrar till att göra något olagligt. Så det är inte bara en gång, utan det är två gånger. Det finns säkert fler exempel. Att man gör det, att man bara lurar barn på det här sättet, att man får göra så här, för det barnen tittar på, det lär de sig av. Ja, vi kan hoppa lite grann och så kan vi prata lite om en tanke som har slagit med det här med inga rasister på våra gator till exempel. Vänstern skjuter sig själva i foten. Ett väldigt klassiskt uttryck som man använder ofta, och det förekommer ofta, så att det är inte så konstigt. Men det är väldigt märkligt att man, om man lyssnar på någon som är kritisk till invandring eller flyktingar, eller att det ekonomiska faktiskt inte går ihop. Och det intressanta med det ekonomiska är att jag har sagt det till min kollega, att det är en så enkel matematik. För om vi, nu hittar jag bara på en siffra på ett ungefär för att ni ska förstå exemplet. Om vi ser att det är 60% av befolkningen som drar in skattepengar i det här. Och så är det 40% som är bidragstagare. Och så kommer det allt fler och fler som är flyktingar. Och de är inte hjärnkirurger eller ingenjörer. Utan det är väldigt många som går på bidrag. Det är sig så självt. Många lär sig inte språket på rimlig tid, utan det tar tid. Med all förståelse, men de ska ha rätt verktyg för att lära sig språket så fort som möjligt. Och då har vi det här 60-40. Och så kommer det ännu fler. Bara i år så har det kommit över 110 000 flyktingar. Och nu ska vi ha anhöriginvandring som är räknat till över 300 000 på 3 år. Så, alltså ansökningar. Och så ska man, alltså bli så här. Höjer, här är fortfarande skattebetalarna, 60%, ökar, blir så här, 50-50, ja, sen kanske blir så här efter ett tag.
då blir det en jävla överbelastning. Så då måste en minoritet betala mer och mer för fler bidragstagare. Det håller inte. Men det är rasism. Och det var det jag skulle komma till där med. Inga rasister på våra gator. Och det här, det intressanta är att Lennart Mattikainen nu senaste avsnittet från Sveb TV på Erik och Matti. Han nämner ju den här enkla matematiken med den logiken. Det räcker bara att, för jag menar, jag har ju bara gått i skolan, grundskola och gymnasium. Och sen jobbar jag i butik. Det är det enda jag har gjort. Jag kan använda logik och förstå den enkla matematiken. Jag hade svårt för matte, speciellt på gymnasiet. Då säger han det, precis som det jag sagt till min kollega och pratat om innan. Och han är påläst och har jobbat inom olika delar i, ja, olika sektorer och i sammanhang med människor och så vidare. Han har räknat ut det och han berättar precis det jag såg och gjorde så här. Det bekräftar att jag har rätt därför att jag tänker logiskt. Och står man bara här och har sig själv nära vem man är, står, så är det bara med logik, så är det inte svårare än så. Och logik är inte rasism. Men då ska man försöka få vänstern att tro på det här. Att man ska försöka få, ja men du, kan du inte räkna lite med att det kommer kosta pengar? Det blir ointressant om det kostar pengar. Det är väl ointressant om det kostar pengar. Gudrun Schyman. Logiken finns, så ska man förklara. Nej, då kan inte vänstern göra den här logiken. För att då, i decennier så har det rasistkortet existerat och inpräntats i varje människa som bor i det här landet. Vissa mer immuna än andra. Jag har blivit totalt immun. Jag bryr mig inte, för jag vet att jag inte är rasist. Och jag kommer inte ursäkta mig längre. Ah, nej, jag är inte rasist. Jag säger bara logik, fakta, matematik. Punkt. Du kan inte vänster människor ta till sig logiken, för att då blir de också rasister. Det är bara logiken där. Så det krockar ju där med att vänstern inte kan tänka som en logisk människa, för att då blir det rasism. Ja, vi kan hoppa över lite när vi ändå pratar i Sverige och pratar Jimmie Åkesson. För Jimmie Åkesson fick inte följa med på det här på scenen där förra året med RFSLs, jag vet inte vad det kallas, kongress, möte. Alla partiledarna utom Jimmie Åkesson, för att han fick inte komma. Och det illustrerade RFSL med att han var en elefant i rummet då. Och problemet åter det här med att nej, men då blir det rasism. Det är samma här, för att om RFSL förbjuder Jimmie Åkesson att följa med på det här mötet, han är inte välkommen. De får hysa agg mot Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna. Sen hade väl Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna invändningar på det här, för att det var dåligt bemött. Det är ju inte demokratiskt. Men å andra sidan så är det ju RFSL som bestämmer det här, så det är inte så konstigt så. Men det är bara RFSL som får hysa agg mot Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna får inte ha synpunkter på Pride eller synpunkter på bemötandet i det här. För då är det homofobi. Det är bara från ena sidan ofta. Och det är väldigt tråkigt när man ska kunna för en dialog, och det hade de kunnat gjort också om han hade fått vara där. Och vi tar lite hand i hand på det också. Kan jag flika in med att jag har nyligen sett ett inlägg med Alvin Wester som är sverigedemokrat. Jag vet inte, men jag tror han är adopterad. Han har utländskt påbrå i alla fall. Han är sverigedemokrat, han är homosexuell, han är gift. Ja, med man alltså. Han pratar om ett 6 minuter långt klipp om samkönade adoptioner och samkönade äktenskap. Och det är också en sån här myt om Sverigedemokraterna att de skulle vara homofober eller rasister och så vidare. Men det är så ihåligt nu. Jag vill bara betona det, därför att det är så skönt att veta. Det är den här åsiktskorridoren som faktiskt präntar in och ja, den ser ut så här som en flor, som en korridor, så den bort så som inte ska vara med. Bra Bröna Berget tillbaka på kanalen på YouTube. De har ju kanalerna varit uppe, men videofilmerna har varit borta. För att de är kontroversiella i deras sätt att prata. Men jag har ju blivit en jävla uppsjö nu av Sveb TV. Ingrid Maria försvann. En här blatte talar försvann. Sveb TV. Och jag får känslan av att de är omtalade hos regeringen och Google och YouTube. Jag vet inte om det har förekommit massanmälningar mot dem så här, men det känns som att det är systematiskt. Det är som att de plockar in kanalerna i ett slags häkte. För att, nej, vi tar så här då. Sveb TV blir bortplockad i 4 dagar. Sen kommer det tillbaka fredag till tisdag tror jag. Sen var det Bröna Berg en vecka. Det är som att de är häktade, förhörda, fast inte alltså personerna bakom, utan de granskar
kanalerna. Och jag menar, Sveriges TV blir anklagad för att ha hets mot folkgrupp. Så att jag får det känns som att det är en slags häkte. Och sen så kontrollerar de. Och sen så beslutar de mig, som det blev 7 dagar exakt på Brunnaberg. Så ge en vecka som ett straff, utegångsförbud eller vad man ska kalla det. Och det är tråkigt att de ska behöva tona ner sig i vad de säger. Men jag tycker inte att de gör det, och det är bra. Men det känns som att de är lite mer på vakt. Och nu senast det här mukbang-grejen som Brunnaberg pratar om. Då pratar de om att de har ju så här hatare som kontaktar dem och skriver skit om dem och sådär, till dem och så vidare. Och Krille säger det bara, ja, antingen så älskar man vårt content eller så kan ni bara skita och följa oss och titta på det vi gör. Jag vet att de har liksom synpunkter på, eller tycker på vissa sätt om vissa saker. Men det betyder inte att jag kan inte titta på Brunnaberg bara för att de kanske har en mer extrem syn på en viss sak. För mig är ju de 99% mer än bara det. Det är det som är deras syfte. Det säger de ju själva liksom. Det är en underhållning och de gör det för att det är kul. Och jag vill ha kul och då har jag kul. Och om de har hårda åsikter om saker och ting, då får jag liksom sålla bort det. Liksom. Så jag dricker 5 starkare. Det har du inte alls gjort, en jävla fitta. Alltså, det är en humor. Det är grovt, jag vet. Men det är jävligt kul. Jag har sån humor. Och då vill jag ta del av det. Jag vill liksom känna att wow, nu sitter jag på något som jag tycker är kul. Jag menar, okej, nu bara kommer jag på spontant. Titta på, eller läs boken om något annat. Mötley Crüe, The Dirt. Boken är bara... delat. Av fula ord och beteenden och allt möjligt, knark, sex, fula ord, allt möjligt. Och filmen också liksom. Så att, och det är verkligheten, för det var ju så Mötley Crüe var. Det är en verklighet och jag gillar verkligheten. Ja, tyvärr inte verkligheten ute i Sverige, men för att förhålla sig till någonting som faktiskt pågår så måste man ju förhålla sig till verkligheten, för det är ju det som pågår. Man måste kunna se att det förekommer sprängningar och massskjutningar, gängskjutningar, mord, våldtäkter i Sverige. Då kan man inte titta på ett annat håll. Och därför så tycker jag att Brunnaberg har en skön jargong. För att det, verkligheten är att de är som de är och de vill vara sig själva på sin kanal. Punkt slut.